jag fick dela med mig av en enda tes. Vad skulle det då vara? Något som jag kunde tro kan hjälpa vår misär. Vad skulle det då vara? Något som avslöjar allt, något som väcker hopp igen, något som faktiskt kunde funka för vår sak. Kom ihåg att andas, kom ihåg att varva ner, kom ihåg att lugna ner din iver efter mer. Kom ihåg att kämpa, kom ihåg att lyssna, kom ihåg att trasig kanske kan bli. Sanningssägarvän, vad skulle vi förstå? Skulle vi förstå att allt som vi jagar efter inte är någonting som hjälper oss ett dugg? Kom ihåg att andas, kom ihåg att varva ner, kom ihåg att lugna. Trasig kanske kan bli helt om.